Hit till Gällivare har journalister från hela Sverige kommit för att bevaka rättegången mot Tony Aldén, mannen som dödade Caroline Stenvall. Själv hävdar han att det var ett misstag, men igår vittnade rättsläkare och tekniker om att Caroline sköts med två skott, varav det ena när hon fortfarande stod på. Mord, dråp eller vållande till annans död, domstolen avgör. Efterlyst följer dramat och vi sänder hela programmet direkt från Gällivare. Imorgon 21.00 här på TV3.